Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag tänkte jag dela med mig av 5 av mina bästa tips för att lyckas med frösådden inne. Det första är att jag använder alltid såjord. Såjorden den är snällare mot fröet och gör att den lättare kommer igång att gro. För mycket näring i jorden gör att fröna gror långsammare. Och med näring i jorden, då menar jag till exempel att du skulle plantera eller så ditt frö i planteringsjord. Och såjorden den är näringsfattig för att den inte ska skada dina växters rötter. Och såjorden den består av finfördelad torv och sand. Och det gör ju att den blir väldigt genomsläpplig, alltså den släpper igenom vatten så att inte fröna står för blött. Och det gillar ju inte fröna för då kan de kan börja mögla och den kanske inte grov överhuvudtaget. Och tips nummer 2, det är att du ska hålla dina sådder fuktiga hela tiden, alltså inte blöta nu då. Jag brukar till exempel använda en sprayflaska att spraya varje dag. Se till så att de är fuktiga. Och så brukar jag ha en odlingskupa på också. Det hjälper ju till att hålla fröna fuktiga. Och dessutom så brukar jag strö lager med vermikulit uppe på jorden. Och den drar ju åt sig fukten så att den hjälper till att hålla fröet fuktigt. Jag brukar spraya mina sådder en gång om dagen och lufta odlingskuporna med så att det får liksom ny luft. Odlingskupan den brukar jag ha på mina sådder tills det mesta delen av fröna har grott. Fortsätter de ha för länge odlingskupan efter det sen så finns det en risk att dina sådder kan börja mögla för att det blir alldeles för fuktigt miljön inom på insidan av odlingskupan. Så jag brukar alltid ta av den när de flesta har grott. Tips nummer 3. När du har då sått dina fröer, då är det ju väldigt viktigt att du ställer dem ljust. Du kan ställa dem i ett fönster, men det bästa är att du ställer dem under växtbelysning. Som du ser så har jag växtbelysning här bakom och jag har även, kan se här uppe så har jag mina sådder under växtbelysning. Och det är ju en hel djungel det här med att få till rätt växtbelysning. Det är ju allt från Kelvin till lumen, lux och allting. Men det jag brukar titta efter när jag väljer växtbelysning är att det är LED-belysning. Och att den har minst Kelvin-antal på 6500. Och det är ju för att efterlikna dagsljuset. Och sen brukar jag alltid titta efter lumen, att det är minst 1500 lumen, gärna högre. Det brukar vara bra för växterna. Jag märker att mina växter mår väldigt bra av det. Och sen så är det väldigt viktigt vilken höjd du har din växtbelysning över dina sådder. Du ska ha dem mellan 10 till 40 cm över bladen. Ni ser här bakom så har jag den ganska högt. Det är för att mina sådder inte har kommit igång riktigt än. De har precis börjat komma upp så jag ska ta och sänka dem alldeles strax. Och hur länge ska du då ha igång din växtbelysning? Ja, när det är frösådder så ska du ha det allt mellan 10 till 14 timmar per dag brukar jag ha. Sen så är det ju såklart lite olika vad man har, det beror på vad man har för ljusstyrka. På mina övervintrande pelargoner till exempel, där har jag på en annan höjd. Jag tänkte jag skulle ta och visa hur jag har den höjden jag har där och vad det är för skillnad när man har olika höjder på belysningen över växterna. Här ser ni min pelargontrappa. Och här är då mina pelargoner som jag har övervintrat över hela vintern. Och då har jag 2 ramper med LED-lysrör uppe. Som motsvarar 36 watt. Och lysrören är 6500 Kelvin och 2200 lumen. Och man kan ju se en ganska tydlig skillnad det här hur växterna har liksom klarat sig över vintern. Ni ser det går längre och längre ner. Ni ser att de är glesare ju längre ner de kommer. Och det tyder ju på att ju närmare ljuset växten kommer desto mer ljus får den till sig att kunna omvandla till att bli så här fina. De här uppe har jag precis ställt dit nyligen så att de var väldigt gröna. Det är de som står här nere nu. Och de som står där uppe det är de som stod längst ner så jag har liksom flyttat upp det. Men ni ser, grönare och mindre grön, alltså det blir mer ju längre ner det kommer. Så nästa år, det jag har lärt mig detta i år är att jag bör sätta en belysningsramp längre ner här också som täcker ner här. Men här kan ni se ett tydligt exempel på vilken avstånd du ska ha. Något som också är väldigt viktigt att tänka på är att du ska absolut inte ha tänd din belysning dygnet runt. Du kan tänka som att kan du själv vara vaken dygnet runt? Nej, det kan du inte för då blir du sjuk till slut. Och det är samma med växten. Den behöver vila, alltså sova en tid på dygnet. Så att mellan 10 och 12 timmar brukar jag ha på mig. Men du kan ha upp till 14-16 timmar också.
Beroende på vad det är du har, om du vinterförvarar dina växter eller om det är för att du ska driva upp dina växter. Så är det lite olika vad som gäller där. Men det viktigaste är i alla fall att de får vila, att du stänger av belysning någon tid. Jag har mina på timrar så att de går liksom, ja, jag behöver inte ens tänka på att sätta på av dem, så att den sköter det själv och det är väldigt smidigt. Tips nummer 4, det är att du ska plantera om dina plantor när de är tillräckligt stora att hantera i mer näringsrik planteringsjord. Och det behöver du göra för att såjorden är ju väldigt näringsfattig, och när den blir tillräckligt stor plantan så måste du plantera om i bättre jord med mer näring för att växten eller plantan ska kunna utvecklas ordentligt. Och när brukar jag plantera om mina växter då? Jo, jag brukar göra det ungefär när de har fått 2 par av första karaktärsbladen. De första 2 bladen som kommer upp, de ser nästan likadana ut på vilken växt det än är du odlar. Sen nästa par upp, då är det första bladparet, det är första karaktärsbladet. När karaktärsblad rad 2 kommer upp, då tycker jag att de är ganska lagom att hantera och kunna plantera om i bra jord utan att man skadar rötterna och växten överhuvudtaget. Så då brukar jag göra det. Och då brukar jag plantera om i en kruka som inte är allt för stor. Ju mindre krukan är, desto lättare är det för växten att utveckla mer rötter. Planterar den inte för stor så blir det väldigt lätt att du kan övervattna din växt, och det är lätt att den hålls för blöt jorden och att växten kan börja ruttna. Så att det är hellre att du kan plantera om det kanske en gång till sen då. Och tips nummer 5 som är väldigt vanligt att man gör, det är att övervattna sin odling. Känn på jorden. Känn på jorden, är den fuktig? Ja, då kanske du kan vänta lite till. Är den snustorr? Ja, då kanske du skulle ha vattnat lite för ett tag sedan. Men som sagt, jag brukar känna lite varje dag, och även så brukar jag använda bevattningsmattor under mina sådder och se till så att den är fuktig så att jorden kan dra vatten underifrån. Då minskar du dessutom risken för flygfän och sånt ska bygga bo, eller vad man säger, i din jord. Det vill du ju inte ha. Sorgmyggor och sånt, de äter ju upp dina plantors rötter, och det kan vi försöka undvika, och då gör jag genom att vattna underifrån. Så att vattna inte dina sådder för mycket, det var det jag ville säga med det. Hoppas att du blev lite inspirerad och köp dig en LED-belysning. Jag köpte mina, ni kan se här uppe, de som jag har där. Det är en vanlig LED-lysramp, jag tror den kostar runt 150 kronor på en internetsida. Så jag köpte några sådana, och sen så köpte jag LED-lysrören och satt i. Och de har jag haft nu i, jag tror det 3:e året, och det fungerar jättebra. Den som är bakom mig, här bakom, det är en lite dyrare riktig växtbelysning som jag har köpt på en växtsida. Den var ganska dyr. Den här uppe var absolut inte dyr, och den funkar jättebra. Just för frösåddarna, just så tycker vi kanske att den här funkar, det första stadiet så funkar den här växtbelysningen bättre. Men den funkar jättebra, jag är jättenöjd med det. Den är absolut värd pengarna. Testa! Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Och vill du se lite mer tips på hur du sår dina sådder och allting, så finns det har jag lite andra filmer i kanalen som du kan gå in och titta på när jag försår pelargoner, palettblad. Jag har till och med en på vintersådd, så ni kan gå in och titta. Den är väldigt lätt. Du kan ju bara plantera era grejer, ställa ut i kyla. Titta på filmerna. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa film. För det gör det ju tråkigt. Och lämna gärna en kommentar och gilla gärna inlägget. Ha det så bra så länge. Hejdå!